Upi Fenton, Maria Springer med jämn fart i ett motionsspår som är 2,4 kilometer långt. Så 2,4 kilometer långt. Hon springer ett varv på 15 minuter. På 15 minuter. Hur många meter har hon sprungit då hon sprungit ett fjärdedels varv? Ja då. Så om vi tar ett varv på 15 minuter. Om vi dividerar det med 4, hur många minuter är det då? Så har vi 7,5 dividerat med 2. Så har vi 15 dividerat med 4. Så har vi 3,75 minuter. Och här om vi dividerar det också med 4. Har vi 2,4. Dividerar med 4, så får vi 0,6 meter. Kilometer. Vad är frågan? Hur många meter är det? Så vi måste omvandla den här till meter. Vad ska vi göra? 0,6. 0,6 multiplicerar med 1000. 1000 meter är en kilometer. Så har vi 600 meter. Har hon hunnit? Det är vårt A. B. Ska titta om vi kan läsa den också. Hur många meter springer hon på en minut? Så vi tar 2400 i meter då. Är samma som 2,4 multiplicerar med 1000. Har vi 2000 meter där. 2400 meter. Så har vi 2400 meter. Det motsvarar 15 minuter. Så, minuter. Så om vi dividerar båda med 15. Så får vi en minut. Sen har vi 2400 dividerat med 15. Så får vi 160 meter. Meter. Per minut då. Och sen C. Hur många minuter tar det för Martin att springa? Maria, inte Martin. Att springa en kilometer. En kilometer så har vi 2,4 fortfarande kilometer. Lika med 15. Motsvarar, inte lika med 15. Om vi tar 2,4 där. Nej, inte kilometer. Ska bara ta bort allt den där. Så får vi 1 kilometer där. Så motsvarar, vi måste också dividera den här med 2,4. Det är nästan som en ekvation. Så 15. Dividerar med 2,4. 6,25. Minuter. Så för Maria att springa en kilometer, det är 6,25 minuter. I er bok så har de presenterat en annan lösning, så läser jag här, C. Så Maria springer 160 meter per minut, som ni ser här. Det betyder att på en kilometer så har vi 1000 meter dividerat med 160 meter per minut. Så får vi 6,25 minuter. Jag vet inte om ni förstår den här. Det är upp till er vad ni tycker är det bästa att följa. Men två förslag fick ni på C. Deluppgift då.